Tja gott folk! Idag ska vi fiska gädda. Och med mig har jag Erik. Trevligt att vara med. Riktigt gött. Vi har varit ute och rekat. Vi skulle egentligen filmat igår. Men det var kaosväder. Ja. Men så. Vi fick några fina fiskar och vi är taggade till 1000 för idag. Ja. Så förhoppningsvis så kan ni få hänga med och se oss dräpa lite stor gädda. Det är det som är tanken i alla fall. Och blandade beten från Salmo. Fox och så vidare. Men det kommer bli en grym dag tror jag i alla fall. Idag har vi tur med vädret. Ja. Så nu kör vi. Kör vi. Ja Erik, hur tänker du kring vårfisket här nu då? Ja, vi fiskar ju en väldigt stor sjö. Ja. Så vi har ju haft förmånen att kunna reka lite innan. Vi fiskar grynnor. I anslutning till Lekvika. Ja. Det är en stor Lekvik här bakom oss. Och just denna tiden nu, när vi är här nu, så har vi haft bäst när anslutningen, passage in till Lekvika. Djup mellan 3 till 1,5 meter. Så vi fiskar oss utifrån, grinner, hoppar sakta, sakta, sakta in, ända in mot vikarna. Så just nu fiskar jerkbaits, källoriggade jiggar och testa oss fram. Och se vad vi kan knäcka för någon kort. Jag startar med en slider, 12. Och jag kör en Salmo Sweeper. Big Bait Extreme, Super Duty. Jag kör Söderspö tillsammans. Första gången jag kör en Loose Super Duty 300 heter den va? Ja. Ah, ja och du har bra vibbar redan på den va? Ja, första fisken på den igår. 12,65. Helt sjukt. Här känns ju stekhett. Ja, vinden trycker ju på rakt in här och vi ligger här nu liksom bredvid klipporna här nu. Har vi en liten brant ner här. Vi fiskar en superstor sjö. Och på de här platserna som vi fiskar, så jag fiskar här i ett antal år. Det är inget mängdfiske. Det ska jag inte hoppa upp och skryta om, men storleken, den är bra. Och nu är vi ute efter en riktigt stor fisk. Sen får man inte fastna i storfiskjagandet, utan vi fiskar ju för att det är kul att fånga fisk. Men just nu går vi för en riktigt stor fisk. Eller två. Ja. En till dig, en till mig. Ja, det funkar det med. Nej men vi har ju som sagt varit ute och vi har fått ungefär 5 fiskar per dag. Nu har vi inte fiskat heldagar och det har varit väderförhållandena varit rätt dåliga och vi har rekat rätt mycket. Så men det man kan säga, alltså det här, alltså vi har en vattentemp på under 3 grader. Det här är absolut det första stadiet. Ja, den är nere på 1,92 grader just nu. Det är absolut första stadiet. Ja. Och det blåser för mycket att stå längst ut på grinnorna idag. Så kommer bli mestadels vikfiske. Ja, just nu ligger vi och fiskar oss inåt här. Vi driftar, håller koll på ekolodet, letar strukturer och sen sakta, sakta så går djupet och blir lite grundare. Vi betar av kanterna in här nu. Jag tycker jerkbaits är någonting som alltid fiskar bra på grundvatten. Det finns många olika jerkbaits där ute på marknaden. Det finns allt från lite mer glidebaits, lite längre, smal profil. De sticker långt ut åt sidorna. Sen finns det lite mer sliders, typ Salmo slider, som går lite tajtare. Variera lite, testa er fram. Oftast behöver ni inte slå med spötoppen. Det går att köra bara med veven. Vevjörka hem den. Sjukt effektivt. Och sen kan man testa på olika sjunkhastighet. Jag fiskar en sakta, sakta, sakta sjunkande sweeper. Lite rötoner. Vi har ju haft väldigt bra på rödtoner, så ja, vi köttar på. Vi kommer försöka täcka av här nu inloppet här, eller vad man ska kalla det. Och köra ner på kanterna utanför här nu. Och vi ser om det är något som klipper på. Jag byter till en ProGrab, en 23 cm.
har lite längre tid på mig i vevstoppen. Det är inte samma liksom. När jag går, den paddlar på bra så att man har ganska bra flytkraft i den. Jag har adderat i Fox Stinger, så har vi en 6 grammar här under magen, så den går fiskar den väldigt sakta. Vi ser. Är du nära stenen nu? Erik? Ja, jag vet. Det är lugnt. Ja. Ett tailbete på våren är ju riktigt jäkligt, för det bara går ju sakta och slå. Gäddan brukar ju bli nästan knäpp till slut och bara klipper på oss. Sen att man kan fiska dem så otroligt sakta. Då kommer de bara att fladdra. Progrubben kommer komma i 3 heta nya färger snart. Och det är bland annat Goldie. Guldfärgar. Sen har du Red Wake, den är helt röd. Och sen UV Pike. Jag måste bara... Ja. Oj, oj, oj. Här verkar det bli grunt. Ja. Jag ser några stora skuggor här bara. Jag tror att vi inte kom in här. Nej, jag fick botten direkt in där. Ja, jag ser att det bara är jätteskugga. Här ska vi åka till nästa alla. Ja. Vi ska inte ut och testa lite grynna nu på morgonen. Jo, det var det jag tänkte säga, men... Ja, du är lite sugen på det med. Ja. Det är hardcore. Ja, vi lämnar den här viken nu. Ja. Vi hade helt ok här igår, men... Ja, det har inte alls varit samma action nu. Så vi ska faktiskt ut och testa några grynna. Inte jättelångt ut, rätt nära anslutning till lekområden. Ja. Men det kommer blåsa på bara ute och gunga lite, men, jo, men det, vi kommer ta en fet. Se om det är något första stegs fisk där ute. Packa ihop så kör vi lite. Ja. En längre förflyttning ut till ett par stora grynne stenpartier, skär här ute. Och nu ska vi testa. Det är mycket stora stenar på botten runt omkring här med. Nu ligger vi på 8-9 meters djup. Fiskar av kanten upp mot 5-6 meter. Precis innanför här har vi stora lekvika. Så det här är första och sen är det jättedjupt precis utanför. Så... Det är första stoppet för dem. Det har varit skitväder, så jag tänker att, eller vi tänker att nu när de ska in så det blir första naturliga stoppet för dem. Jag kör en ProGrub tillsammans med, adapterad på en Mura's Mouse. 14 grams vikt bara, så jag fiskar riktigt, riktigt sakta. Låter den sjunka ner och sen vevar den sakta, sakta. Hyfsat monotont, lyfter den några gånger. Jag kör en stor ProShirt 28 cm i en gammal färg som är lite glitter och svart. Bra siluett på det här vädret som är just nu. Med solen. Det är riktigt tuffa vågor här ute. Det gäller att stå rätt i båten. Den här fiskar jag sakta, sen gör jag 2-3 lyft uppåt och släpper liksom. Och efter lyftet så blir det ju automatiskt som ett vevstopp. Då paddlar ju betet sakta neråt. Det är riktigt hett. Vi har ju 2 olika tekniker nu. Erik kör ett stort bete med en jättesiluett. Ja, med en tail där, en ProGrubben. Och jag kör en stor kärdjig då. Jag sätter faktiskt på en... Han blyar på ännu mer nu. För det går så pass mycket sjö så... Försöker få ner den lite. Vågen att ta lyfter betet lite för mycket. Jag känner på mig att det kommer smälla snart alltså. Har du gruggat guldmyntet? Nej, jag får väl göra det efter drag in den här. Får gnugga den där hemliga tian. Ja.
Jag har ju ett hemligt mynt i fickan. Ja, det är fan hemligt. Gnuggar man det så... Så tar man stor fisk. Tar man stor fisk, det har vi sett de andra dagarna. Då får vi köra en dubbelgnugg idag. Ja, du fick ju ta del av gnuggen, ja. Du såg ju vad som hände. Jag gnuggade igår, första gången. Och vad hände då? Jo. En tolva. En tolva. Woho! Vilka jävla våg alltså. Det här är hardcore. Här. En, två, tre. Här, jag med. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Hemliga tian är det. Här vi fiskar. Det är sjukt mycket sten och kuperad botten så. Ibland går man i sten men det är bara, gör mothugg på allting. Det minsta lilla du känner. De kan vara petiga och det gäller att sätta mothugget. Där sitter! Nej! Nej! Vilket hugg! Nej, precis. Ett fläck med. Åh! Ja. Va? Första kontakten. Tyvärr, tappad. Alltså jag brände ju precis en fisk efter att jag hade gnuggat min guldtia. Jag vet vad felet var. You can't fish when you are not fast. Här. Power socks från Fox håller dig varm. Nu jäkla. Nu kan jag säga det, Erik. Var beredd med hovet. Nu då. Nu ska Polski dansa. Så, nu kör vi. You can't fish when you are not fast. Nollan. Ja. Oh. Den är 107, nästan 108. Oj, oj, oj. 108 centimeter toppkondition. En 8 kilos fisk. Den kan vara med. Ja. Ska vi väga den snabbt eller? Ja, kan vi göra. Ja, noll. Ja. Då kommer han. Nollad. Jag håller han ut för här. Jep. Här håller du. Ja, vi sänker ner här för vinden. Här. Ja. Vad är det? 9, 8. 8. Åtta, åtta. Ja. En fin fisk. Ja, fy fan, alltså vi har slitit. Jag brände en efter jag hade gnuggat min tupeng. Men, ni vet vad jag sa. Alltså jäkla skönt alltså att vi fick utdelning till slut. Vi har krigat hårt alltså. Nu ska vi släppa den här donnan som får simma in mot vikarna. Ja, vi nöter på här. Fick precis en kanonfisk. Nästan 108 centimeter. 8,8. Sjukt fin fisk. Den behövde vi. Vi gnetar på lite på de grynnorna. Det är inte många fiskar. Men de är fina. Sen har vi bommat den också. Vädret skulle jag säga att det är optimalt. Visst, det har varit väldigt, väldigt kallt i natt. Men stor skillnad från föregående dagar. Så vi kör på.
Hugg? Ja, ja för fasen. I stoppet. I stoppet. Fy fan. Jag har ingen följe. Och så ser jag ingenting, bara dra mellan ögonen. Jag blir osäker nu. Alltså jag kände inte, det var bara på linan. Frågan är om jag inbildar mig. Vadå, vad menar du? Ja, men jag gjorde spinstopp så här. Ja. Och sen låter jag linan. Men jag tyckte att den bara tickade iväg liksom. Mm-hmm. Bättre? Aj. Va? Nej. Inte? Nej. Säker? Ja. Du sätter om du ska komma bak. Ja, jag måste komma bak. Ja, gå. Eller, nej, han kommer här. Fan, det är stökigt här alltså. Ja, nu blir man tung bara för det. Den där är stor. Det är en bra... det är en bra fisk, fan. Jag ser han. Det är en bra fisk, Erik. Kom han. Ja! Snyggt! Ja! Gutt! Ja, det är en meterfisk. Ja. Yes! Alltså, vi kommer och jag säger... Du sa det här, är det hett? Ja, här är det hett. Vi la en markering här för 2 dagar sedan. Vi hade dubbelhugg här. Vi kommer perfekt drifta, precis som jag vill. Och sen ett sånt jäkla smackhugg. Så går det. 102 centimeter. Pro-grabben, myrsmaus. Låter vi den simma tillbaka. Ja, det där var skönt. Det behövde jag. Vi ligger kvar här nu på ankringen där jag tog fisken. Det här är ett riktigt hett område. Jag har plockat någon riktigt stor här innan. Och, det var ju jäkla kuperat. Ja, det här är ett skolboksexempel. Vi har stora lekvikar innanför. Så det är som en fotbollsplan med ett grundområde som vi fiskar spetsen på. Pålandsspetsen. Och det är riktigt kuperat. Botten. Där vi ligger är 10 meter. Och sen så fiskar vi upp mot det grunda. Men det man ska säga med, som Erik har ju varit här innan. Han har mappat upp hela området. Han har lagt antal timmar. Jag har kollat mappningen. Kollar man originalsjökortet, då är det bara som en liten grej. Ja. Ja, och det tycker jag är en av de viktigaste grejerna. Just veta var grynnan börjar, grynnan sluta. Och just kunna fiska på kanterna. Annars kanske man driftar för långt och liksom inte kan lägga sig 100% rätt. Och bara liksom 5 minuter innan jag fick fisken så sa jag det att... Ja, du sa verkligen att nu är vi rätt. Nu ligger vi rätt. Den här driften var perfekt, sa du. Och det visade sig att den gav utdelning. Ja. Nu har vi flyttat in oss i en vik här då. Ja. Så kommer vi fiska mycket grundare och mycket saktare, kan man nästan säga. Exakt. Och vi tänkte berätta lite vilka spön som vi använder oss av. Eller som jag framförallt och de som fiskar med oss. Vi använder oss av ett Big Bait Extreme. Det är en 7-10 som har en kastvikt upp till 200 gram. Och det är ett riktigt skönt spö. Ja, det behövs ju lite... Power. Lite power här. Ja. Både kasta stora betan och sen orken och krocka i liksom. Ja, det är ju stor fisk vi fiskar. Och på det här spöet har jag en Super Duty 300 med en power hand då. Och Erik han kör Super Duty också. Men den vanliga var dubbel V. Ja. Jag är jäkligt impad som sagt. Det är första gången jag testar. Jag har ju testat vid Abborre-filmen där testade jag Abborre-varianten. Gäddvarianten
har verkligen funkat. Och den funkar i riktigt kallt väder med inga konstigheter med IAR-lag eller liknande. Att den börjar backwinda som man kan ha problem med andra rullar. Och den har en relativt hög utväxling som 721 har den här. Mm. Och det är bara att anpassa inspelningen. Ja, och vi kör ju line 0,30 och uppåt. Ja. Just genom att vi fiskar genom vegetation, mycket sten. Det får liksom inte vara någonting som fallerar. Jag blev jäkligt impad på rullen att den kostar ju bara strax över 2000 kronor. Ja. Så sjukt prisvärd rulle. Sjukt och impad. Du vet ju hur jag hanterar mina grejer. Ja, jag vet. Och jag körde en hel säsong bara hårdtestade. Ja. Utan att ta isär. Alltså vi skulle verkligen prova den. Ja. Inte ett strul. Nej, och det är ingen skitsnack. Nej, precis. Och det är ju också i bräckvatten. Ja, jag vet ju hur känslig du är med grejer. Liksom. Ja. Det måste bara funka. Ja. Men häng med här nu så ska vi exakt. Vi tar en här i viken nu. Det gör vi. Jag tappar den. Nej. Eller vad fan? Nej. Det var en pinne, sa ni. Åh. Oh. Ja. Är man taggad eller? Oh. När pinnar börjar bli fisk, då är man på tårna. Åh! Oh! Det kom in ett sånt jäkla brackstim. Precis. Det finns säkert de som undrar vad vi menar med lekvik. Ja, det är ju olika från sjö till sjö, men ofta så är det en grund sjö med vass vegetation. Lite grundare miljö, alltså från 2 meter och neråt. Där temperaturen bygger upp lite snabbare. Och sen att det finns vegetation och strukturer för fisken att lägga sina ägg på. Så här, vi fiskar ju inte ända in på strukturen eller ända in på det absolut grundaste. Utan vi fiskar strax utanför. Här de står, de väntar och får ta sista steget för att gå in och leka. Så gärna där solen ligger på mycket, nordanvända vika, får väldigt många soltimmar. Men och ofta som du har en vik så är det den sidan som får mest värme. Du kan hitta ett område som är lite varmare. Där ska ni leta. Och vi har ju väldigt kallt i vattnet, men det har fortfarande gått upp 1,3 grader sedan vi åkte ut i morse, så det känns hett. Fisken leker ju väldigt olika tidpunkt. Det finns de som går in väldigt tidigt. Och det finns de som går in senare. Fisken går både på dygnstemperatur och även lite som en kalender. Nu har vi haft kallaste mass på, jag tror det var 107 år. Otroligt och ovanligt kallt för att vara denna tiden på året. Så, men jag skulle säga från början på mass till slutet på april har du lekfisk. Och sen beror ju det på vart i landet du är och i vilket vatten. Liten snipe. Hov eller? Nej. Man kan ju få med en liten snipe på film. Det var förlösande. Pusher! Ja. Va? Skärgårdstorsken är igång. Ja. Och det var? Det var en riktig liten snipe. Men, det är en fisk. Så ja. Ja, alltså det har ju varit sjukt svårt nu på eftermiddagen. Fisket är ju så svårt så att jag var tvungen att testa med haspel igen. Och då fick jag, och de är fulla i iglar, kolla. Och vi är inne i samma vik som vi började dagen. Men det har varit, som sagt, vi har testat grinne. Jag har testat vika, jag har testat allt här nu på eftermiddagen. Det har varit riktigt, riktigt svårt. Men vi har en riktig hotspot som vi inte fiskat idag, som vi har lämnat till sista.
Men vi har lite kvar på den här viken och testa igenom. Och det var ju ett bra tecken att vi fick en liten. Ja, finns det en liten, finns det en stor? Är det inte så? Tar vi den stora. Ja, vilken dag. Ja. Vi har fasen krigat. Ja, det har varit. Och krigat och krigat. Kört grinne, vik. Ja, vi har kastat alltså. Ja, det har vi verkligen gjort. Knappt ätit. Nej. Fyra fiskar upp. Ja. Två över metern. En på nästan 9. Alltså det är ju ett fantastiskt fiske. Ja, det. Och de två dagarna innan. Ja, de var ju magiska med tanke på hur vädret var. Ja. Och vad vi, alltså... Ja, vi gick ut och bara, vi måste fiska. Vi skulle ju egentligen ha filmat igår, men vädret tillät inte det. Det var totalt snökaos fram till på eftermiddagen när det släppte. Och jag fick en fantastisk fisk på 12,65. Ja. Och dagen innan fick du en på 10,9. Så vi har haft tre fantastiska dagar. Och sen hade vi ytterligare ett par fiskar under där som... Ja, ja men det har varit fantastiska dagar. Och ni kommer få se några klipp här. Med några av fiskarna från dagen innan. Vi kunde snabbt ta upp kameran och filma lite. Så jag hoppas ni gillar det. Och... Ja, de lär nog se oss. Ja, fler framöver. Gånger. Ja, vi kommer tillbaka. Förra gången var det abborre, nu var det gädda. Kanske görs nästa gång. Det tycker jag. Det kör vi på. Ja. Alltså jag hade en chans, det var det enda. Jag satt i läppen för fan. Alltså vi kom in i en vik. Och ja, vi hittar hur mycket brack som helst. Det är polske på en liten, vi har kontakt med någon. Vi bränner något hugg man. Ja. Och sen så får jag smackhugget från helske. Ja, en 8-pannes i alla fall, 8-plussar. Lossna precis när vi hovar. Han satt i flika. Ah, nu tar vi en titt på den. Där har vi boys. 122 cm. 12,65. 12,6. Och skaffjörpet. Vilken rumfisk. Den här ska leka så vi låter den simma tillbaka. Snabbt. Fy fan. Sig dag men det var värt det. Ja, helt sjukt. Vi glider in i vik. Vi ser en del fisk på både sidescan och ja, på lodet. Men, och så säger vi det att nu bara kastar vi på känsla liksom. Ja. Och ja, typ första kastet på driften så small det på. Ännu en riktigt fin fisk. Jag vet inte riktigt hur stor den är men vi ska ta bak den i båten och sen ska vi... Mäta den och kika. Han är 111 va? Ja. Är han där? Ja, han är där. 111? Ja, det är en hög 9. Vänta, fortsätt. Fan vad snyggt det är. Ska vi väga den bara för att kolla eller? Ja, det är klart ska väga den. Väger 9,9. Jag såg majs då. Ja, det är helt jävla sjukt alltså. Vi kommer in i viken som vinden trycker på och vi ser fisk både på side imagen och liksom
Men det är ingen som vill ta. Vi ser mycket betesfisk, brax och grejer. Sen behöver vi bara drifta och kasta liksom. Erik, första kastet. Helt sjukt ass. Vilket jävla fiske. Inte många, men de är stora. Igår 10-9. En hög 109. 104. Erik idag. Och sen nu den här då. Nej, nej, det är 10-3. Vi väger säcken och tar du gädda och lägger den i hoven. -700 -700 96. 96. Ja, det stämmer bättre. Ja, dubbelkolla. Det är fan inga ljugningar här. Nej, det ska vara redo. Ja, men det är skillnaden. Det, alltså den, jag kände att det inte var 10. Men det är en bra fisk. Ja, 111. 96. 96. Jävla king.